heter Amanda och jag bor här. Inte ensam såklart. Min mamma och pappa bor också här. De är astronauter. Fast just nu är de och köper tvättmedel. Tur att jag slapp följa med. Yeah. Jag gillar att vara ensam hemma. När mamma och pappa är borta så gör jag lite som jag vill. Men vänta nu. En båt? Ja. Vad är det nu då? Där är det. Den stora smällen. Ja, den här vill jag läsa. Men vem ska läsa den för mig? Jag får fixa hit någon. Vem ska ta idag? Inte han. Hon då? Nej. Ja, han tar jag. Var är jag? Det är hos mig. Hos dig? Vad gör jag här? Jag mår inte lite bra. Hjälp. Ta det bara lugnt. Man kan bli lite snurrig lässugen. Lässugen? Ja, jag sög ut i mig den där. I den där? Åh, herregud. Känns det bättre nu? Ja, lite bättre. Lite bättre. Vänta nu. Alldeles nyss var jag på teatern och repeterade en scen. Ja, en dansscen. Jag spelar charmören. Den eldiga. Vill du säga? Jo, jag hade precis slutit vackra Helena i mina armar. Så börjar vi. Rum, pum, pum. Rum, pum, pum. Rum, pum, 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 pum. Rum, pum, pum. Rum, pum, pum. Rum, pum, pum. Rum, pum. Så poff, plötsligt så sitter jag i din soffa. Och förlåt, vad heter du förresten? Amanda, vad heter du? Leif. Vill du läsa den här för mig? Det ser ut att handla om segelfartyg. Ja. Gillar du båtar? Ja. Det är klart jag vill läsa, det är spännande. Kan du läsa då? Det är klart jag kan läsa, jag är skådespelare. Jag kan hur långa ord som helst. Kommunalpamps internmöte. Logistikbeställargrupp. Jo, jag kan läsa. Ska vi läsa? Den stora smällen. Skeppet Lyckan ska ut på långresan. I flera år ska de vara borta. Roligt, tycker pojken. Besättningen hälsar pojken välkommen ombord. Och apan, säger pojken, han är också välkommen ombord. Absolut, säger kapten pappa och gör honör. Självklart, säger kapten mamma. Alla ska med. Först styr kapten mamma. När hon blir trött i armarna tar kapten pappa över. Oj, säger han. Vi har kommit alldeles för långt åt styrbord. Bäst att jag rättar till det. Vad betyder styrbord? Styrbord. Styrbord är höger och babord är vänster. Ja, man säger så när man är på sjön.
styrbord, babord. Är du med? Kapten Pappa lägger om rodret och Lyckan girar babord. Sådär ja, rätt ska vara rätt. Precis, säger pojken. Men det blir väl inte bråk nu igen? Äsch då, säger kapten Pappa. Ingen vill väl åka fel. Vart ska du? Frågar kapten Mamma. Kapten Pappa pekar på en karta. Rätt ö, fel väg, säger kapten Mamma och visar sin egen karta. Kapten Pappa tycker att de ska gå babord om det lömska grundet. Kapten Mamma tycker precis tvärtom. Ingen frågar pojken. För vad vet han om båtar och livsfarliga klippor? Skeppet sickar och sackar sig fram över havet. Ser de inte klipporna? Hur ska det här gå? Ja. Släpp! Skriker kapten Pappa. Aldrig, skriker kapten Mamma. Det är jag som har rätt. Och sen är det plötsligt för sent. Crash! Lyckan går mitt i tu. Allt går sönder, till och med bilden. Ja, titta, bilderna går sönder också. Vi får se om den går att laga, kanske. Mm. Pojken flyter i land på en ö. Han har bara apan med sig. Apan och ett foto från förr. Pojken reser sig i sanden. Den är blöt och tung mot hans fötter. Jag måste söka skydd, tänker pojken. I en glänta hittar han en koja. En bit från djungeln, som tur är. För det kan finnas farliga djur där. Och monster. Tror du att det kan finnas monster där? Ska vi läsa mer? Vågar du det? Mm. Skuggorna blir längre, mörkare och otäckare. Ännu har ingen kommit för att rädda pojken. Fast han har ropat och ropat. De har nog glömt mig, tänker pojken. Han kramar apan. Den är blöt. Pojken hör konstiga ljud. Hemska ljud. De kommer närmare. Och närmare. Vad tror du att det är för något? Jag tror att det är farligt djur. Oh. Stackars pojken. Det ser synd om han. Sitter alldeles ensam. Fast han har apan. Mamma och pappa, ser du? Här är han! Ropar två röster precis samtidigt. Men vänta! Är det inte? Försiktigt öppnar han ögonen. Mamma och pappa. Det var skönt, va? Mamma och pappa. Vi som trodde att det var något läskigt djur som kom. Jag trodde att ni hade glömt mig, snyftar pojken. Tok heller, säger pappa. Aldrig på 1000 år skulle vi glömma dig. Mamma ser sig omkring i gläntan. Vad fint det är här, säger hon. Här kan vi bygga vårt hus. Jättefint, säger pappa. Och jag vet precis hur det ska se ut. Så här. Aldrig i livet, säger mamma.
Det här är huset vi ska bygga. Och så börjar det igen. Skriket och bråket. Det låter högre och högre. Ända tills apan skriker rakt ut. Sluta! Ja, nu får de sluta bråka. Ja, hoppas det inte blir någon mer bråk nu. Där till och med apan skriker. Sluta! Oj. Förlåt, säger pappa. Jag vet inte vad som flög i mig. Ibland blir man så arg att man glömmer allt, säger mamma. Ett tag i alla fall. Det blir tyst en stund. Vi behöver nog prata lite, säger pappa till slut. Kaptener emellan. Mamma håller med. Pojken pysslar med sitt. Mm. Det går lätt nu när han hör de vuxna prata utan att vara arga. Nu har vi bestämt hur vi ska göra, säger mamma till sist. Jajamän, säger pappa. Det är bara att sätta igång. Och så börjar de bygga. Ser du ritningen där? Hur man tänkte bygga? Det här är mammas. Ja. Det här är pappas. Ja. Det här är barnens. Just det. Han ska bo mitt emellan där. Ja. Jag tror att vi sover hos mamma i natt, säger pojken till apan. Så kan vi byta imorgon. Apan nickar. Lite kaffe, frågar pojken. Det vill apan gärna ha. Den var bra, va? Åker de aldrig hem? Nej, jag tror inte det. Jag tror att de stannar där och får det jättebra. Ja. Tack för läsningen. Tack själv. Det var jättekul. Vad fint att ha det här. Det är trevligt här. Ja. Jag trivs här. Jag kanske ska stanna så om det funkar. Ja, du får gärna stanna. Och tack, tack, tack. Mamma och pappa kommer snart. Mm. Vi kan kanske fika med dem. Ja, jag är jättefikasugen. Verkligen. Nej, jag höll precis på att repetera en scen. Stackars Helena, hon är ingen att dansa med om jag kommer tillbaks. Det är som du vill. Ja. Då vill jag nog tillbaks till teatern igen faktiskt. Okej, sätt det här då. Okej. Det gör jag. Är du beredd? Ja, visst. Men det gör inte ont, va? Nej. Lite kanske om du inte håller in magen. Okej. Titta upp då. Beredd! Hej då! Hallå, Amanda. Hej mamma och pappa. Hej lilla gumman. Hej hjärtat.